Skrutten. Titta. Jag frågade om jag fick hålla i lilla marsvinet och då gömde han sig. Titta, kika fram där under filten. Vad gulligt. Hörrni, vi ska prata om kaniner och marsvin. Det är väldigt många som har kaniner och marsvin som husdjur. Och vi har nu fått lära oss att vi behöver kostråd här i Sverige. För vi är lite dåliga på det här med kosten till de här djuren. Mm. Ja. Gunnel Andersson har vi här och Henrik Palm. God morgon båda två. God morgon. Börja med dig, Gunnel. Matmässigt, de här två, vad gäller? De är ju gräsätare. Tänk dig en häst i miniatyr. De ska gå ute på en sommaräng och beta. Det är det som deras kroppar är gjorda för. Så att hö är ju basen. Det är ju torrt gräs på vintern, så att säga. Och sen bladiga växter som liknar det som växer på marken. Det är det de ska äta. Som djurägare så vill man gärna skämma bort sina djur lite. De får massa blandningar som innehåller fröer och säd och så här. Det är alldeles för fett. Och sen så är många också itutade att de måste äta massa morötter och äpplen. Och det innehåller mycket socker och då får de problem med magarna. Mm. Henrik, du har haft kanin i 10 år och jag förstår att du hade 14 stycken nu. Nu processen där att lära sig att bli kanin eller hur, smådjursägare, hur var du i början? Jag gjorde nog ganska många fel. Jag utfodrade fel och ja, nej, men jag har varit med om att det har slutat riktigt illa. Så att det har varit, fråga veterinärer och fråga uppfödare, kollegor och fråga runt helt enkelt. Det är det man lär sig och sen genom erfarenheter. Sluta riktigt illa? Ja, va? Magen har pajat på dem och de är ganska känsliga för magproblem. Då. Så att... Men varför får man inte lära sig det om man köper en kanin eller ett marsvin i en djuraffär? Ja, det är en bra fråga. Det borde liksom komma med själva så. Djuraffärer vill ju sälja foder och det är ju deras nisch, men tyvärr så är det ofta så att de kanske inte riktigt säljer de bästa fodren, det som är bäst för just de här djuren. Just de här blandningarna skulle jag gärna vilja ha bort från marknaden så att man fokuserar mer på bra hö av bra kvalitet och sen torrfoder av bra kvalitet. Mm. Men om du ska komma med ett tips då och backa klockan eller backa bandet till när du började med kaninen till en liten tjej eller kille som vill ha sitt första husdjur, vad skulle du säga? Ta reda på så mycket som möjligt. Och köper man från djuraffär, då tycker jag absolut att man ska ta kontakt med en veterinär. För veterinärer är väldigt pålästa idag än vad de var för 10 år sedan. Det börjar bli... Kaniner och marsvin börjar få ett högre status av husdjur om man jämför med hund och katt. Om jag skulle få vara riktigt ful så säger jag hellre köp ifrån uppfödare. För de har mer erfarenhet och de är mer specialiserade på djuret. Vad säger du, Gunnel? Jag håller med. Det är ju ofta så på många djuraffärer så finns det jätteduktiga personer. Men en är kanske duktig på fisk, en annan är duktig på kaniner. Och har man otur och inte pratar med just den personen så kanske man inte får de där bästa råden. Så att prata med uppfödare eller veterinärer som nischar sig på de här, det bör ju ha... Mm. Bäst möjlighet att ge ett bra resultat. Men nu kan jag vara helt fel ute, för jag är verkligen inte någon kanin- eller marsvinsexpert. Men jag har hört någon gång att kaniner och marsvin inte kan kräkas om det är så att de får i sig någonting väldigt olämpligt. Mm, det stämmer. Vad händer då med dem? Det är det som gör att de har så lätt att få problem med mag- och tarmsystemet. Så att när de blir sjuka då allting samlas i magsäcken som svullnar och blir större och större och så jäser det och så blir det gas. Kallas ofta för trumsjuka. De blir jättesvullna och spända i magen. Och det trycker på hjärta och lungor och så får de cirkulationskollaps. Och det kan gå jättefort. Så vi säger alltid en kanin eller ett marsvin som inte ätit på ett dygn, det är ett akut fall. Man ska aldrig vänta längre än ett dygn om de inte äter. Då ska man genast iväg. Det som var hö under vintertid när det inte finns något färskt gräs. Nu finns det ju massor med grönt ute att plocka och ge. Hur ska man tänka där? Man ska vara väldigt försiktig. Man ska inte bara plocka ut dem. För att det är mycket vatten i gräs. Och då kan de bli dåliga i magen. Och det kan ge tarmproblem. Och de blir uttorkade. Och då får man åka in till veterinär och... Det kan kosta ganska mycket. Så att man måste vänja dem successivt
Så till exempel som fisken här som är 2 år gammal, han har redan varit ute 2 säsonger. Så han är inte lika känslig som kanske min yngsta som är 10 veckor. Men det är ju en hel del att hålla reda på alltså. Ja, noggrannhet känns som en viktig faktor. Tack så mycket båda två för att ni kom med små enkla tips. Apropå tips.